ska man börja? Är den snällaste sporten, tuffaste sporten, svåraste sporten, den mest inkluderande sporten? Vi har ju tagit alla andra sporter och gjort det till en. Allt de gör väl lite till, så det är den bästa sporten, det är självklart. Nej, det handlar väl om att få i absolut svårast möjliga förhållanden, så ska du få det att se så enkelt som möjligt ut. Du ska få det att flyta när det inte vill flyta och du ska få det att kännas skönt när det är oskönt. Det är ganska nice. Svensk sjukhus är svinfält. Det är det roligaste jag vet. More air, but still, yep. Just use a little bit more. Yes. I hate cameras on me, man. Pucken är det bästa jag vet. All ångest jag har kring allt annat bara försvinner. Det är så riktigt nice. Man bara kopplar bort och bara fokuserar på träningen och vad man ska göra. Och det är liksom det enda man har att tänka på, vilket är superroligt. Ja, du... nej, men vi är faktiskt... Vi är sjukt bra gäng. Alltså, nu känns det som att vi är väldigt, väldigt många som är väldigt, väldigt tajta. Och vi pushar ju varandra sjukt, sjukt mycket. I expect these guys to do really well. They've been training hard, everybody's been working hard and yeah, everything's starting to really pay off. So. Börjar se rätt bra ut här nu, men även om det är bra så måste alltid fortfarande bli bättre. Och så kommer det alltid vara, man kanske aldrig är helt nöjd. Man kan alltid bli bättre, det är viktigt. Edwin på topp. Det här favorit, ytter här. På en puckeltävling så får man action, action och action. Och tårta. Helt rätt! Nice.